Yo, it's me, PewDiePie. Jag ska köra ett rygg- och bicepspass. Kanske ni förstår med tanke på att jag ska köra biceps. Jag ska visa en bicepsövning. Jag är på gymmet på ISC, eller där jag jobbar i fabrika. Jag kör lite lätt pulldance just nu. Jag är i källaren i fabriken där det här gymmet då. Så det är ganska svalt och skönt faktiskt. Det finns ingen AC eller så inne. Men så det, för att inte AC är det faktiskt förvånansvärt svalt. För ute är det typ 26 grader tror jag. Men jag har värmt upp lite så jag kör mitt första riktiga set. Och sen senare ska jag då visa min bicepsövning. Okej, nu vill jag att ni säger till om min rygg ser bred ut. Förstår ni vad jag säger? Jag strålar på en tröja för att det kom någon först. Men det verkar jag inte ha gjort. Och till skillnad från alla fitness-influencers ni ser på Instagram och TikTok, så är jag inte helt skamfri på gymmet utan tröja. Okej, en i ryggen är till bara, sen är det biceps. De här vikterna också på de här, just här är rätt fast. Där sitter du fast. Där ska du lyfta. Och så typ sätta i vart du vill ha. Toppkvalitet. Nu har jag sett bara. Så, äntligen dags för lite biceps. Men det här är bara en bicep curl. Ja, men titta här. Jag ska köra bicep curl först den övningen. Så nu kör jag faktiskt min första bicepsövning. Men det är ju inte den som kör såklart, utan den jag ska köra är faktiskt för jag såg av en kille på gymmet som jag pratade med. Han visade den och jag tänkte ja. Och jag tänkte testa väl, så testade jag sen när han hade gått. Och då så visade det sig att fan, han är inne på något bra spår han är alltså. Så väldigt bra pump och kontakt. Två till sätt här, sen går vi på den faktiska övningen jag gör vid. Och om ni ser att mitt bakhuvud ser extra crispy ut, så är det inte för att jag använder Ultra K HD 4K, utan för att jag råkade sätta på 3 mm istället för 6 mm munstycken när jag rakar mig. Mycket bra! Det har nu blivit dags att visa övningen och där ser ni, här har ni min biceps disco move. Ja, jag tyckte jag var rätt rolig. Bara, nu gör jag en massa konstiga övningar, hahaha. Så kör jag dock vissa biceps nästan så här. Det är mer marklyft än biceps som jag ser helt ärliga. Så vi körde lite overhead curls, biceps, jättebra övning. Men om vi ska vara ärliga så kommer den riktig faktiskt nu. Så, nu är det faktiskt dags för den riktiga övningen. Här har vi lite big boy weights, 3 kg. Jag tog dem för att jag ska bara visa nu, för jag har redan kört egentligen. Men jag pratade med mamma i telefon, så det blev ingen film av det, så att säga. Och det här har jag lärt mig min kille på gymmet, eller lärt, men han visade den och tyckte den var god. Jag måste faktiskt säga att jag håller med. Bra kontakt och så. Jag ska visa. Så vi tar en bänk här. Approximately 45 grader. Ställer det så. Skärten där. Typ. Ja. Så lutar det så. Så. Kanske vill vika in axlarna lite för att de inte ska vara i vägen eller ryggen då. Inga revolution direkt. Får väldigt bra kontakt på den i alla fall och bra, ja men bara en bra muskelkontakt och ger bra pump och ja, jag digger den. Så då har ni förmodligen sett mig köra mina riktiga set som jag gjorde innan. Och nu ska jag bege mig hemåt. Jag har gått 8 minuter på bandet där bakom. Och jag ska gå hem också. Jag gick hit. Men jag hoppas ni gillar videon. Och jag slänger upp en screenshot här tänker jag. På pengarna är donerade för april, maj och juni. De pengarna jag slänger upp här som är donerade. Jag följer en ukrainsk journalist tror jag han är. Som dokumenterar hur det går där nere och bla bla bla. Och han delar i alla fall den här organisationen och webbsidan. Som sa var bra att donera till. Så jag tänkte att då donerar jag till den. Han är nere och det känns som att han ändå har koll. Så därför valde jag att donera till dem. Och vad donerar jag? Jag tror jag donerade 25 euro. Så typ 250 spänn typ. Och det var så många likes jag fick då under denna perioden. Jag fick lite mindre men jag avrundade dåligt uppåt. Och sen så orkar jag inte ändra. Och Mr. Generous guy. Denna videon kanske blir lite väl lik den andra videon som jag släppte en vecka sedan eller 2 veckor sedan, jag är osäker på när. Förhoppningsvis inte, hoppningsvis är den bra ändå. Om vi ska vara helt ärliga, tiden är en bristvara ibland och
av olika anledningar har jag haft lite ont om tid nu. Då vet ni det. Men jag har också börjat testa Edsisterone igen. Får se hur länge det håller. Och om jag slutar med det igen på grund av bieffekter kommer jag faktiskt berätta vad det är. Annars kommer jag berätta vad jag ser för resultat. Tack för att ni kollade på videon. Syns i nästa video. Hej!